Ja, vi ska fortsätta med att be nu. Söka Herrens ansikte. Är du här för att möta Jesus? Amen. Visst gäller det ord som lästes i inledningen? Att han har välsignat oss med den himmelska världens välsignelse. Vi fokuserar alldeles för mycket på när vi talar om välsignelse från Gud. Det är också viktigt, den materiella välsignelsen. Men det står inte det i ordet. Den himmelska. Inte något från jorden. Och det som då händer, det är att vi får del av hjälpen här i det materiella tingen. Är du beredd på att öppna ditt hjärta nu för Herrens närvaro? Att han vill hjälpa dig, han hör dina böner och han ska ge dig seger idag. Amen. Herre, jag tackar dig för den här stunden. Prisar dig för att du är närvarande. Tackar dig för din omsorg. Jag tackar dig för kraften i ditt namn. Jag tackar dig för den helige andes närvaro. Hjälparen. Tackar dig för ditt ord som är verksamt. Tackar dig för välsignelsen som kommer ifrån den himmelska världen. Tack för att det är fullkomligt. Det är underbart, det är härligt att få uppleva hjälpen, styrkan, kraften i dig, Gud. Tack för att du möter oss så. I Jesu namn. Amen. Hälsa på någon innan du sätter dig ner. Matteus 12, vers 20 till och med 21. Ett brutet strå skall du inte krossa, och den rykande veken skall du inte släcka, förrän han har fört rätten till seger, och till hans namn ska folken sätta sitt hopp. Det här är en underbar text. Det här är något som vi behöver tänka på när vi har det jobbigt. Att vi har någon som inte tänker att det ska gå under, att vi ska gå under eller misslyckas. Utan han har bestämt sig för att vara med oss och hjälpa oss i alla situationer och alla omständigheter. Och den här texten tycker jag är så underbar. Och vi ska titta på den lite grann nu. Det här är alltså ett löfte som Herren håller. Det här är inget tomt löfte. Det är ett evigt löfte. Det är inte så som vi gör. Vi ger många löften som vi aldrig infriar. Och speciellt på nyåret så är vi bra på det. Men vi misslyckas som regel. Men det är inget tomt löfte. Det är gett ifrån Herren själv. Och allt grundar sig på försoningen. Att han gav sitt liv för oss. Och att han är med oss. Alla dagar in till tidens slut. Det är också så, när vi är frälsta så är vi ju Guds barn. Vi har fått nåden att få bli upprättade på den nivån som är den högsta när det gäller närvaron av Gud. Och tillgången till Fadern, det är att vi är Guds barn. Är du barn till dina föräldrar, då har du tillgången till det
de möjligheter, den kraft och den förmåga som föräldrarna har. Du blir ju också föremål för arvsrätt när du har föräldrar. Och då är så med också förhållandet med Gud, med vår fader, när vi är Guds barn. Då har vi någon som ser till oss, som är större än allt annat, som är mäktigare än allt annat. Gud, vår fader, som ger oss nåden att vara hans barn. Och det här är ibland lite svårt för oss att förstå, och det kan vi inte alla gånger heller, att vi har en sån stark gemenskap när vi är troende. Det är så underbart, det är så fantastiskt att få vara i Guds famn och i hans omsorg. Och är du här som har bekymmer med relationen med Gud, så är det du själv som har bekymret, inte Gud själv. Utan det är du som har bekymret. Han bär dig, han hjälper dig, han kommer alltid att bistå dig med sin närvaro och sin kraft. Och det här är oerhört viktigt att vi får uppleva i den här tiden mer av faderns omsorg. Det ger oss trygghet också inför det vi möter i livet när vi har en bra relation med Gud. En andlig sådan, inte en religiös relation. Religiös kan de flesta människor vara på ett eller annat sätt. Men att vara andlig är något annat, och ha en relation med Fadern, det är något annat. Gudomlig omsorg talas det om här i texten. När din tro är liten, då är, och när den är också stor och stark, då är Herren med dig. I dagar av problematiska och hemska dagar, och dagar som är fyllda av glädje, så är han med dig. Det ligger i själva försoningens kraft och styrka. Nu är det så att Herren styrs inte av omständigheter, vi gör det. Vi lever ju i den här världen. Och vi möter problemen. Vi möter bekymren. Vi möter motståndet. Vi möter frestelserna. Men det är du som bestämmer om du ska styras av dem eller av förhållandet med Gud Fader. När vi nu tror på en sån stor makt och en sån härlighet och en sån auktoritet, då är det viktigt för oss i vår tro att vi sätter vår tillit till honom i alla omständigheter. Det är då det kommer att bevisas för oss att det håller att tro på honom. Även om du har en liten tro, så håller det att hålla fast vid Jesus och hans omsorg. Du kanske behöver tänka lite mer på din relation. Vad ditt sinne är upptaget med, vad dina tankar styrs av, vad dina intryck styr dig. Och där har vi möjligheten att ägna vår tid mer åt den som hjälper oss. Om vi gjorde det mer, så skulle bekymren bli mindre. Om vi gjorde det mer när bördorna är stora och tunga, så skulle vi uppleva en lättnad av att få uppleva att Jesus bär bördan. Men det är naturligtvis en trosfråga också detta.
att vi tror på honom och hans makt. Det är inte känslor, utan det är tro. Och det är därför det är viktigt att vi har ett djupt förhållande med honom. Och att det är dagligen som vi umgås med honom. Men vi ska läsa Matteus 6, ett sammanhang innan vi går vidare i den här texten. Som jag tycker är så bra så jag vill läsa hela sammanhanget. Det är från Matteus 6 och vers 25 och vi kan läsa till versen 34. Därför säger jag er, gör inte bekymmer för ert liv. Vad ni ska äta eller dricka, inte heller för er kropp, vad ni ska klä er med. Är inte livet mer än maten och kroppen mer än kläderna? Se på himlens fåglar, de sår inte, de skördar inte och samlar inte i lador. Och ändå föder er himmelske fader dem, är inte ni värda mycket mer än det? Vem av er kan med sitt bekymmer lägga en enda aln till sin livslängd? Och varför gör ni er bekymmer för kläder? Se på ängens liljor, hur det växer. De arbetar inte och spinner inte. Jag säger er att inte ens Salomo i all sin prakt var klädd som en av dem. Om nu Gud ger sådana kläder åt gräset som står idag står på ängen och imorgon kastas i ugnen. Hur mycket mer ska han då inte klä er? Så lite tro ni har. Det här riktar han sig till lärjungarna men också till oss. Gör er därför inte bekymmer och fråga inte vad ska vi äta? Eller vad ska vi dricka? Eller vad ska vi klä oss med? Efter allt detta söker hedningarna, men er himmelska fader vet att ni behöver allt detta. Nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också. Gör er alltså inte bekymmer för morgondagen, den ska själv bära sitt bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga. Jag nämnde här, och vi läste det i inledningen, om välsignelsen, den himmelska världens välsignelse. Och det går in i den här texten faktiskt, att han kommer att hjälpa oss också med de materiella tingen, om vi sysslar med det gudomliga. Eller hur? Om vi är upptagen med Guds närvaro, med Guds hjälp och kraft, så kommer han att hjälpa oss i det timliga tingen. Det är inte så att han tar över så att vi inte behöver arbeta eller studera, utan han hjälper oss. Det fanns i sammanhanget här, varför han tar upp det här, det var därför att lärjungarna var bekymrade faktiskt. Över att de inget hade. Va? Det var liksom, det fylldes på dag efter dag, deras behov med Herren. Och därför säger jag så här, därför att det fungerar så här, med Herrens närvaro så får vi vad vi behöver. Och det gjorde lärjungarna, och därför säger han, när de var oroliga över det timliga, det materiella, maten, kläderna. Då säger han, vad lite tro ni har. Så jämför han då naturen med vårt liv. Fåglarna, de äter varje dag utan att ens tänka på det. De har till och med kläder hela tiden på sig. Liljan, den står där och är vacker och fin. Hela tiden. Eller åtminstone när den blommar. Och när det är så att Gud klär oss också med sin hjälp. Som han gör med naturen. Han är beredd på att bistå oss
när du gör din del. Lärjungarna följde med honom, därför fick de också välsignelsen över sina liv. Men de hade i första hand välsignelsen i Herren och det himmelska tingen. Tänk på det. För annars blir det en orättvis situation som blir att i västvärlden så har vi hur mycket som helst på grund av att vi har skött demokrati på ett bra sätt. Vi arbetar, vi uppfinner, vi gör vårt bästa. Och därför har vi också mycket. Men går vi till Afrika och andra ställen, Asien, där de inte har den möjligheten, så är man alltid mer eller mindre fattig. Men där finns det också troende, eller hur? Andefyllda människor. Men de har inte denna standard som vi har. Hade lärjungarna den standard som vi har? Nej, absolut inte. Vad hade de för färdmedel? Ja, inte en Mercedes i alla fall. De gick i de flesta fall. Och de var mycket ute på sjön i en båt och fixade näringen, fisken till mat och försäljning. Men de hade inte den standard vi har idag. Hade den första kristna församlingen den materiella standarden som vi har idag? Nej. Men vad hade de för standard? Vad hade de för närvaro? Vilken Guds kraft hade de? Är ni med? Så Gud fyller behoven där man befinner sig. Men om vi bara tänker på att Gud ska hjälpa oss i de materiella tingen när vi har allt redan, ja, då funkar det inte. Jag är lite stygg när jag blir bjuden på mat. När man ber. Det är bra att man ber. Men jag brukar säga att du behöver inte be att Gud ska välsigna maten. Ja, varför det då, säger de. Ja, men vi har ju fulla bordet med mat. Det är liksom religiösa grejer vi har för oss. Förstår ni? Jag ber inte om en massa pengar för dess skull, utan jag ber Gud hjälp mig i mitt arbete. Hjälp mig så att jag har det jag har. Och det märkliga är, jag har haft det jag behöver under hela mitt liv. Men jag har arbetat mycket också. Jag har inte bara stått på talarstolen. Jag har arbetat med många andra saker. Och Gud har hjälpt. Men vad är det du mest behöver av allt? Vad var det texten avslutades med? Sök först Guds rike, så ska ni få det andra också. Nummer ett följer med nummer två. Den som ska uppleva denna underbara hjälpen, omsorgen, behöver söka Guds rike först. Du behöver en Guds gemenskap. Då fungerar allt. Omsorgen kommer från Gud själv. Nu går vi till texten då, det brutna strået skall han inte krossa. Ett strå, det är ju en tunn växt. Ett grässtrå, va? Det är ingen styrka i det egentligen. Det går att böja ganska bra, men det kan också knäckas. Va? Det strået kan knäckas. Nu ger bilden här av ett brutet strå. Det är på väg att gå av. Varför ger Bibeln den här texten, den här undervisningen?
Ja, han tar det svagaste, ett litet strå för att beskriva Guds omsorg. Vad är en människa? Ja, människan är verkligen inte stark. Hon är svag. Som strået. Men Herren säger, jag ska inte krossa. Det är skillnad. Djävulen vill krossa, han vill förstöra, han vill slakta och förgöra. Men det finns inte hos Gud att handla på det sättet. Det finns inget hat, det finns ingen hämnd hos Gud. Så det svaga, det vill Gud stärka i alla lägen. Men jag tror att det finns någon med här som behöver höra att Gud tänker inte straffa dig, inte krossa dig. Du är alltid inne på den banan att så fort det blir något besvärligt, så fort det händer något som liksom håller på att påverka ditt liv på en negativ bana, då skyller du det på Gud. Allt det som händer nu i världen och bland människor, det skyller många på Gud och säger, varför gör du ingenting? Han har gjort allt, han har sänt sin son för att dö på korset. Den älskade. Och där ligger allt. Hjälpen kommer via försoningen. Så är du i det läget att du är lite bruten. Men skyll inte på Gud. Utan det är omständigheter. Det är bekymmer. Det är liksom det du har mött. Det kan vara motstånd ifrån människor som gör dig bruten. Men Gud gör inte som världen, inte som djävulen. Han tänker inte krossa någon. Han vill hjälpa och ge ny styrka och ny kraft. Det är det handlar om. Han ska hjälpa dig mitt i din svaghet. Precis som du söker Guds rike så kommer du att få det andra. Så kommer du också ha hjälpen när du drabbas av olika saker. Om vi går till styrkan då. Jag sa nyligen att människan är svag. Jag menar, texten beskriver ju inte ett järnspett. Och inte ett armeringsjärn. Det är tillräckligt starkt för att klara påfrestningar. Det lägger man in i betongen när man ska bygga. Då lägger man in det fundamentet, ett armeringsjärn för att det ska hålla. Va? Men vi har Gud som är vår styrka och vår kraft. Han är vår borg, säger Bibeln. Så din svaghet, det blir kompenserat med den verkliga kraften som är mer än armeringsjärnet och järnspett. Guds närvaro, Guds styrka och Guds kraft ska bära dig igenom. Men texten valde det svaga strået för att beskriva det här. Men hur är det med växtligheten? Ja, den är ju levande också. Strået är levande, men svagt. Den kristne är levande, han är andefödd, men också svag. Så att tänk på det och erkänn det att du är svag, du är inte alls stark. Du är som ett litet strå, men Gud är din styrka. Gud är din kraft. Och då kommer du att klara de här påfrestningarna som du möter i livet. Får jag ett amen på det? Tack. Underbart.
Gud är med oss. Vi ska läsa i första Peter i brevet, andra kapitlet och versen 25. Ni var som vilsegångna får, men nu har ni vänt om till era själars herde och vårdare. Han är din herde och din vårdare. I Hebreerbrevet 4, vers 14 till och med 16 står det: då vi nu har en stor överste präst, Jesus Guds son, som har stigit upp genom himlarna, så låt oss hålla fast i vår bekännelse. Ty vi har inte en överste präst som ej kan ha medlidande med våra svagheter, utan en som blir frestad i allt liksom vi, men utan synd. Låt oss därför frimodigt gå fram till nådens tron för att få barmhärtighet och finna nåd till hjälp i rätt tid. Barmhärtighet är Gud. Han är nådefull. Det finns en bild på en konung med hans spira. Och när någon behövde nåd inför den konungen, då behövde konungen vidröra med spiran på den personen. Då fick han nåd. Och så är det också med Gud. Han ger oss nåd i Kristus. Och han är barmhärtig med oss. Han är den barmhärtige som hjälper oss. Därför ska vi frimodigt gå fram inför honom. Och han har medlidande med våra svagheter. Därför går vi till honom och får hjälpen. Den rykande veken, ja, den är viktig när man tänder en lampa med olja i. Om man inte har en veke, då funkar det inte. Men har man en veke men också olja, då brinner det när man tänder på. Men när oljan har precis tagit slut, va, så händer det något. Lågan slocknar sakta och sen börjar det att ryka. Va. Och det är det. Jag gillar oljelampor nämligen. Och det är så att det är viktigt att olja i en lampa, för annars så slutar den att lysa plötsligt om man inte häller i olja. Om man kan känna när en oljelampa har slocknat, då känner man doften av att från lågan som slocknade, röken alltså. Men han ska inte utsläcka. Han vill inte släcka lågan. Han är inte den som orsakar stoppet i vårt andliga liv. Han är inte den som ser till att smörjelsen avtar ifrån dig. Utan det är du som inte är inför honom och låter honom fylla upp dig med oljan. Med den helige andes närvaro och kraft. Och därför så, plötsligt, så lyser du inte längre. Utan du ryker. Och är det mörkt och det ryker, så är det ju inte alls trevligt, va? Men om det brinner så är det ljus. Vi känner ju till texten med de där som gick med. Det var fem som hade olja och fem som saknade olja i sina lampor. Och det blev dramatiskt för de som inte hade oljan. De kunde inte se och vara beredda på när brudgummen skulle komma. Och så är det för oss.
Vi behöver ljus i vårt liv. Vi behöver se var vi går och vad vi har framför oss. Vad som finns i vägen för oss. Så låt Gud fylla dig och tända dig. Men det är du som ser till att lågan slocknar, inte han. Han tänker inte släcka fullständigt, inte bry sig om dig när lågan bara ryker eller avtar och ryker. Så låt oss bli uppfyllda av gudomlig närvaro, av oljan som gör oss lysande inför människor. Så att människor ser oss och vet och förstår att vi är fyllda av Gud. Det gör det också lättare när man möter behoven att man är välfylld. För du är tom, har du inget innehåll, då har du inget att ge. Och det är därför som vi inte riktigt lyckas med evangelisationen. Med att ta hand om andra människor. Det är för att vi är för tomma. Vi har inte det innehåll, det ljus, den kraft som behövs. Och därför ska du också på grund av det vara välfylld av olja och lysa klart. Hur är det? Ja, vi ska be om väckelse, men väckelsen är här och nu. Eller hur? Vi ber att kyrkan ska bli full av människor. Ja, det är bra bön. Jättebra. Men det är väldigt bra om vi har dem med oss in i kyrkan. Under den här veckan som nu är över har fått två tillfällen att berätta om Jesus och få vara ett ljus. Det var en man från Iran. En väldigt vältränad kille som jobbar inom träning och han är instruktör och allting. Han frågade mig, vad är det som är viktigt? Vad skulle du säga till mig? Vad är det som är det viktigaste i livet? Och jag svarade att du känner Gud. Och då frågade jag, är du muslim? Nej, jag är ateist. Sen fortsatte jag berättade för honom vad det betydde för mig. Jag var ateist men blev troende och frälst och fick lära känna Gud. Och sen utmynnade i att jag fick igenom ett råd att han skulle söka Gud och läsa Bibeln. Och han var så glad. Och du vet ifrån muslimska länder så gör de ju så här. Och han bockade och han var så tacksam. Och vi sa, vi hoppas vi träffas igen. Sen så var jag på ett zoo och skulle köpa lite grejer till våran lilla katt. Och där utmynnade i ett långt samtal med ägaren om att Gud finns, att jag trodde på honom. Hon sa att hon hade massor med vänner som trodde på allt möjligt. Men hon lyssnade och hon sa, ja egentligen så har jag väl tänkt på det, att Gud kanske finns. Och vi pratade länge. Och jag upplevde att jag fick en underbar kontakt med henne. Inte genom egen förmåga, utan genom att jag har den helige ande i mig. Jag berättade ju tidigare att jag fick be för en person, en simlärare
på badhuset i Frälsning för inte så länge sedan. När vi satt och samtalade i relaxen där, så frågade jag till slut, vill du att jag ska bedja för dig? Ja. Fick be för honom till Frälsning. Var det där svårt då? Nej, jag tycker det är det mest enklaste av allt. Att betjäna människor med ett vittnesbörd och vara ett ljus. För vad gör man i världen? Man vandrar i mörker. Därför sa Jesus, man ska ha ljuset tänt. För omgivningen, inte bara för sig själv. En stad ser man på långt håll på grund av ljuset. En kristen ser man på långt håll på grund av ljuset. Är du beredd på att vara ett salt och ett ljus? Även om du känner att du är halvt krossad idag av omständigheter. Du är svag, men Gud vill göra dig stark för att tjäna honom. Vi ska böja våra huvuden i bön. Och söka honom nu. Vi ska överlåta oss. Jag är medveten om att du går igenom en kamp och är lite halvbruten och du har mycket bekymmer och problem. Det har jag haft mycket av genom livet. Mycket kamp, mycket bekymmer. Men jag har gått till Gud och fått uppleva hjälpen och miraklerna. Och du är med här för att göra samma upplevelse, att det du går igenom nu är inte något som avlivar dig på något sätt. Det är inte något som hindrar din gudsrelation, utan tvärtom, du har Gud med dig som ska hjälpa dig idag. Vi sluter våra ögon då och ber. Vi tar en liten stund och har en personlig bön nu. Där du bara överlåter dig i Herrens hand. Och vilar i att Gud vet om dig. Prisat vare ditt namn, Herre. Tack för att du ser och hör den enskilda bönen nu om hjälp. Du vet allt vad vi går igenom. Motstånd, bekymmer, ångest, problem. Men jag tackar dig för att du hör oss. Du vet andras bekymmer som vi bär på. Andras problem, Herre. Som vi ber för, men det hör du också. Du vill hjälpa. Du vill förhärliga ditt namn, Gud. Du vill bli stor och underbar mitt ibland oss, Herre. Därför tackar jag dig för mirakler nu och under och tecken och kraftgärningar. I Jesu namn. I Jesu namn. Herre, jag lovar dig. Du är inte ensam heller. Det är ett stort bekymmer, men Jesus är med dig. Prisat vare du, Gud. Nu ska jag fråga du som har upplevt och upplever nu att du är bruten av omständigheter. Men Gud vill stärka dig nu. Vill du räcka din hand så ska vi be. Gud välsigne dig. Det är många som räcker sina händer. Gud välsigne er allesammans. Herre, jag tackar dig för att du såg händerna, Herre. Och jag prisar dig, Jesus, för att du styrker nu och ger kraft i det svaga. Tack för att du inte kommer för att krossa, nej, du kommer för att både hela och styrka och hjälpa. I Jesu Kristi namn. Tack för bönesvar. Och så är nästa fråga då, det är den rykande veken. Där det liksom
är ett tecken på att oljan är slut i ditt liv? Är det så att det känns så, upplevs så, så räck din hand nu när vi är böjda, när vi sluter våra ögon, så ska vi be. Gud välsigne dig, dig också, du där nere, någon på den här sidan. Att du behöver mer av den heliga andes kraft och närvaro. Gud välsigne dig där också. Gud välsigne dig där. Nu ber du tillsammans med mig att du ska få ett förnyat möte där du fylls upp av den heliga andes kraft som är oljan i ditt liv. Herre, jag tackar dig för att oljan flödar nu. Att den heliga andes kraft fyller upp med sin närvaro och tänder lågan igen. Jag tackar dig för det, Gud, att det sker nu i Jesu Kristi namn. I Jesu namn. Varsågoda. Vi fortsätter då här i bön under tiden vi sjunger. Så fortsätter vi här i bön.